Tjallsammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på lite fotboll. Eller inte fotboll, men läktarskandaler i svensk fotboll. Efter lite dålig planering utav mig så får det bli en sån här liten reaktionsvideo. Jag ska iväg här under veckan också, så jag behöver spela in lite annat också. Sen ska jag iväg senare, så ja, det blir bäst så här. Det är alltså Allsvenskan Production som har gjort denna video. Vem annars? Jag är inte riktigt hundra om vi reagerar på den här innan, men det tror jag faktiskt inte. Jag känner inte igen den här. Jag tror inte ens jag har sett den här skandalen som skedde mellan Helsingborg och Häcken. Så jag tror att jag har missat den här videon faktiskt. Så det är den vi ska reagera på. Glöm inte att prenumerera på Allsvenskan Production, så växer han och når nya höjder. Ja, det här som sagt inte jag sett någonting utav. Jag vet bara att det här skedde. Här är de ju i Häcken, klacken håller på och härjar. En bengal kommer upp. Nej, det är just så var det ju. Så var det. Sorry. Det var alltså att Häcken hade gått och tagit en Helsingborg-flagga och bränt den, och sen ja, går Helsingborgarna dit liksom. Det är en rimlig reaktion tycker jag med Helsingborg. Sen Häcken tycker jag bara är jätteskeva. De är typ 10 pers på läktaren och sen ska de räcka alla en ballen liksom. Herregud vad dålig publik alltså. Fy fan pinsamt det är. Inte det värsta jag sett. Jag har sett betydligt mycket värre grejer. Det här till exempel är lite värre skulle jag vilja säga. Skedde ju mellan förra året mellan 1 och 2 AIK och Malmö. Bengaltennis. Det är komiskt på sitt sätt, men farligt. Jag tror dock att barn och sådär hade sprungit undan, så det var nog ingen större fara. De som håller på är ju de som vill vara där liksom, om man säger så. Det här kastar sig fram och tillbaks. Herregud alltså. De jublar ju liksom ändå. Så man kan ju inte säga att AIK har ju mer fel än Malmö-killarna här. Sen gör ju inte AIK rätt heller, jag försöker inte försvara laget som ligger närmast mitt hjärta. Men ni fattar ju att det är ju dåligt från båda håll. Sen ser man att direkt när polisen kommer, då jävla springer man alltså. Då är man inte lika kaxig. Här däremot kastas det mot deras klack, eller deras spelare, det är inte speciellt kul. Man vill ju gå på en sån här match alltså, det ska inte ljuga om det. Det kan bli rätt kaosigt då. Jag ser att vi kan börja den här matchen, för nu lägger du spelare och spelar gången som du skadar en av våra, så att jag är inte så sugen på intervjun. Nej, men ta av hörlurarna då, istället för att se där menlös ut. Ta dem. Jävla lallare. Jaha, en skadad spelare alltså. Det är ju aldrig kul, det är inte det som det här ska handla om liksom. Fotboll. Man ska gå dit och spela fotboll liksom. Vad snack? Nej, ni hör, alltså jag är inte på riktigt spela in humör just nu. Jag är lite stressad, men det är... Det är som det Hammarby Guys, fina tider när de fick möta varandra två gånger per år. Oj. Fotboll Hammarby supportrar, många maskerade som tog sig upp på en stängd läktare på Tele2 Arena igår, hade forcerat dörrar som var låsta med kodlås. Nej. 1-1 står också. Där kastade huliganerna stolstyn och burkar och andra saker på Guys supportrar. Jävlar alltså. Det här har jag inte heller sett. Den enda jag sett hittills är AIK Malmö. Det här har jag inte heller kollat på innan. Så kan det bli ibland när det är två stora supportergrupper liksom. Och jävlar. Där sitter de, Hasse, Lasse och Olof. Det är de tre bästa vi har i landet tror jag. Nej, inte Hasse. Nej, Hasse, ta tillbaka det. Olof och Lasse är kungar. Vad händer nu liksom? 2017, vad blev det den här matchen? Var det inte det här det blev 1-1? De är inte helt ute och cyklar faktiskt. Tror det blev det. Oj, oj. Nu jävlar oss. Det här har jag inte heller sett faktiskt. Det här minns jag inte. AIK-säkerhetschef Henrik Kock säger följande om händelsen. Vänta, Henrik Kock? Bilder och sent ser jag klart när det är bara spelarna och domarna ska på innerplan. Han har inte där att göra. Han känner inte heller igen. Vad fan är det där? Aldrig sett den människan. Vi kör den här också. När föremål kastas in på planen i svensk fotboll. Oj. Aj, aj, aj. Det är inte kul. Kallt och jävligt. Hammarby kastar in en sko till Abrahamsson. Ja, just det. Det här var ju lite roligt faktiskt. Min sko har gått sönder och då kastar en Bayern-fans in sin. Får du med?
Ja, det var den skon det. Krya. Det här kanske vi har kollat på innan, jag vet faktiskt inte. Jag tror inte jag döpt en video till när föremarknaden syns som plan dock. Hej! Vad gör ni mot Mutomba? Ni är ledsna eller? Ja, lite synd om er. Ni är så dåliga. Ja. Okej, det där kan ju inte göra så ont. Det är omöjligt. Aha. Kör den här liksom. Han blev ju träffad. Sen kanske han filmar lite, men det är en annan femma. Aj. Jag kan tycka att det är jättefel kastning på plan. Det går inte att försvara det, men så här hånar du klacken, då är det klart att någon jävla idiot kommer att kasta liksom. Så det är inte jättekonstigt egentligen. Just det, där var en kastaspjut. Ja, speciell match där. Kastas Bengal mot Sana. Sana också. Alltså det måste vara Sveriges kortkaste spelare alltså. Jag tror fan det. Grym räddning av vilan dock, det måste jag säga. Tveksamma braller, ja du var tveksamma braller. Jävla dåre. Samma braller. Malmö kastar in rök. Fan vad Dahlin får på sig skit. Det är inte så konstigt, han är ju ett svin så det är som det. Ja, jätteduktig, fan vad duktig han är. Ja. Och Hanna-Mar. Aj, jävlar. Stackars Malin. Hon är dock jävligt fin, jag ska inte ljuga alltså. Men vi ska kolla om det där, för det såg lite roligt ut. Ska vi kolla? Nej, Anna heter hon, förlåt. Hon är jävligt fin alltså. Nu kör vi. Kolla Olof. Älskar Olof alltså. Fan vad han är skön. Jaha, det säger ju lite att det är Malmö-spelarna som får på sig grejer alltså. Ska inte... se något mer om det. Nej men sådär, det blev alltså två videos nu, men videon blev så jävla kort annars. Så vi körde den här också, hoppas ni diggade. Nu ska jag fixa den här videon, duscha och klä på mig så ska jag dra sen. Tack för att ni kollade, ha det bra. Prenumerera, gilla för fan. Ingen landning. Ciao.